Jo, det är faktiskt sant. Jag har köpt Charlotte Tilbury-produkter. Oj, oj, oj. Hur gick det till? Jo, det ska jag säga er. Jag tittade på YouTube och där såg jag Little Sister Holmgren som visade sina Charlotte Tilbury-produkter. Jag kände att det här vill jag absolut inte gå miste om. Det här är första gången som jag ska testa Charlotte Tilbury-produkter. Så vi får verkligen se om de är värda hypen och om de är värda sitt pris. Det här vill ni verkligen inte missa. Och hämta någonting gott att äta eller dricka. Sätt er på något lugnt och mysigt ställe där ni får vara i fred. För nu blir det a moment of joy. Det här är lyx på hög nivå. Ja, alltså var börjar man? Jag tänker att det smartaste är ju att börja från början. Jag har inte ens öppnat de här produkterna i sina förpackningar. Jag får väl ta det lite pö om pö här nu känner jag. Så att jag får koll på det här. Den här Multi Miracle Glow. Den här verkar kunna användas på många olika sätt. Jag läser på hemsidan att man kan använda den som så här overnight mask. Multirengöring. Man kan använda den innan man använder en mask. Men så står det även att man kan använda den direkt på vissa områden som man tycker behöver ha lite särskild omvårdnad. Och ja, jag tycker jag har några sådana områden. Så att jag tycker vi använder den här på en gång. Tar vi bara på några särskilt utsatta områden då. Den har en svag doft av någonting som jag inte riktigt... Alltså jag känner igen det men jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Gummi? Vet inte. Den går in mjukt i huden här. Det var ju skönt. Som nästa steg så måste det ju bli Charlotte's Magic Serum Crystal Elixir. Magic Serum. Crystal Infused Serum for Younger Looking Miracle Skin. Alltså. Det är alls ingen katastrof tycker jag. Men det är ju en mogen hy ni tittar på. Såklart. Men jag tycker vi testar den här. Jaha. Jag tror det skulle vara mer som en olja. Ja, men... Oj. Åh. Ah, det doftar rosor. Eller? Åh. Är det rosor? Eller är det lavendel? Det känns lite så här uppstramad faktiskt. Då borde det vara dags för den här Magic Creamen. Det här är ju den dyraste krämen jag någonsin ska sätta i mitt ansikte nu då. Hamnar lite på locket där. Börjar vi med att ta det då. Oh. Oj, väldigt tjock var den. Sätter väl ut den på lite ställen här då. Nästan så att jag inte känner för att doppa ner mitt lilla finger här i. Men vad gör man? Jag tror det räcker så här faktiskt. Det börjar så. Oj. Vad skön. Oh, den bara glider på. Nu måste jag säga att. Jag känner mig otroligt återfuktad. Det har inte helt gått in i huden än. Men jag känner mig inte kladdig. Faktiskt att det räcker så där. Jag tror inte jag behöver ha på mer. I så fall känns den ju otroligt dryg. Men alltså. Ser jag inte ut att vara under 50 nu? Ser ni så tajt mitt ansikte blev? Va? Nästan lite så här som att jag har lyft mig va? Nej men skämt åsido. Alltså jag tycker jag ser någonting redan nu i mitt ansikte. Ser lite livfullt ut, gör inte det? Att jag fick in någon liten glöd i ansiktet. Får klippa in en förebild här. Se. Det känns väldigt bra i alla fall. Det är ju någonting visst med att testa nya produkter. Det går inte att komma ifrån. Men även att testa så här dyra produkter.
Jag plockar fram en foundation och det är Airbrush Flawless Foundation. Stays all day and all night. Jaha, all night. Känns ju lite onödigt sådär. Då sover vi väl, eller? Och nu var det så här att jag fick foundationen gratis. Och då fanns det ju bara ett visst antal nyanser att välja på. Och jag valde nu 4 warm. Det här blir ju jättespännande. Wow. Gud vad fin. Och den är tung. Kärleken i en liten flaska. Ja, jag säger ja. Ska vi se här hur den här. Okej. Okay. Sitter ganska hårt på, det är ju jättebra det. Det är ju ingenting som glider upp direkt. Och, vilken fräsch doft. Doftar äppelblom. Oj. Den här blev väldigt bra. I kameran så ser det faktiskt, det ser väldigt, väldigt ljus ut. Men i verkligheten så är den riktigt, riktigt bra. Jag hade nästan trott att den skulle vara för varm. Den ligger ju faktiskt, ja, nästan flawless va? Den har ju sjunkit in väldigt, väldigt bra i huden. Känns inga kladd eller någonting. Känns torrt. Vad bra. För det är nämligen så här att jag har inte köpt något puder. Ska vi se här, då har vi den här. Beauty Light Wand Easy Highlighter i färgen Spotlight. Aha. Den här tror jag är väldigt populär på TikTok. Drar man eller? Ja, man drar. Ah, okej, okay, det är en sån här liten grej. Ah, då kan det vara lite svårt. Får vi sitta och trycka här nu då? Eller? Man ska skruva på den här. Ja, men det var ju bra. Då kan man ju ändå stänga igen den. Nu ska vi se om det går bättre när jag har öppnat den då. Oj, nu händer det grejer. Nu kommer den. Okej, så ser den ut. Ja, alltså det här är en flytande highlighter. Då lägger vi på lite så här då kanske. Ja, där man brukar ha highlighter på. Jag har ingen aning om hur mycket man ska lägga på. Faktiskt. Men vi får väl köra på känsla. Ser ut som att foundationen ligger kvar. Det är ju bra. Det vill vi ju. Ja, det blev glowigt och fräscht. Det var fantastiskt att foundationen torkade ner så här mycket. Att det inte känns kladdigt. Då ska vi se vad jag har kvar. Jag har kvar läppprodukter, ögon, läppstift och en setting spray. Då måste det bli den här nu då. Airbrush Flawless Setting Spray. Party all night, stay all day. All right. Primes and sets for up to 16 hours. No melting, no fading, no creasing. Wow, vilka flaskor. Ska vi se här, om man måste testa kanske först. Så. Ja, det var en verkligen fräsch doft. Men alltså, vad säger ni om basen? Va? Ser jag inte helt airbrushed ut? Då har vi en ögonpenna. Eye Color Magic Liner Duo. Och det är i färgen Copper Charge. Ser ut så här. En mörkare. Ooh. Det är någon slags rödbrun. Wow, eller vinröd kanske det kallas. Och sen, ooh. Jättefin. Då är ju frågan.
Jag har ju ingen ögonskugga från henne. Jag kan visa, så här ser hennes ögonskuggor ut. Det är ju väldigt neutrala färger som ni ser. Alltså beige, ljusrosa, guldigt. Och det har jag ju i flera andra paletter. Jag tror jag passar på ändå att sätta på mig lite ögonskugga. Så att vi ändå får ett helt klart ansikte. Jag använder Tertis palett. Vad tycker ni om min turtleneck och min tröja då? Köpte det på Pure Female. På nätet. På rea. I våras faktiskt. Jag tänkte att det här blir ju perfekt till hösten och vintern. Jag tycker att den här looken ser ut som jag skulle kunna gjort den med någon av hennes paletter faktiskt. Så det får räcka så. Och då kan vi ta och testa den här pennan. Det är en perfect match till den här ögonskuggan och tröjan, va? Man skulle nästan kunna tro att jag har tänkt igenom det här. Det var otroligt lätt att göra som en liten vinge med. Det är nästan så att hela det här köpet är värt. Bara tack vare den just nu. Och det kan jag säga just därför att jag vet hur svårt det är att göra vingade eyeliners på de här ögonen. Wow, vilken ögonpenna! Va? Finns den i fler färger? Då vill jag ha det. Ska ta och sudda lite grann med den här ljusare delen lite grann uppe på här bara. Jag är helt blown away bara av den här. Charlotte Tilbury. Välkommen in i mitt liv. Har du någonting av Charlotte Tilbury? Och vad har du för någonting i så fall? Är det värt det eller inte? Berätta vad ni tycker, ni som har en längre relation med henne än vad jag har. Då var det de här två. Fick man välja till ett väldigt bra pris i ett bundle. En läpppenna och ett läppstift. Och sen köpte jag till ett läppstift i färgen Kim KV. Den här fick man gratis. Superstar Lips Glossy Starlit Lip Lux. I färgen Walk of No Shame. Jag köpte den här pennan därför att den ska jag matcha med Kim KV. Men jag tänker visa er i alla fall. Då har vi den här. En helt vanlig nude. Hot lips. Ooh. Lyxigt. Nu ser jag ju direkt varifrån Revolution har fått inspiration. Ooh. Den ska då matchas med den läpppennan. Ooh. Vilken perfekt nude. Och sen så kan jag ju visa då Very Victoria. Den ser ut att vara lite mer rosa tror jag. Ja, den är ju mörkare och lite mer rosa. Men också en fin nudig. Jag har ju inte alls mycket nudiga läppstift. Jag är liksom ingen nude person. Och sen har vi den här Walk of No Shame. Den fick jag gratis. Så ser den ut. Den kan vi ju sätta där då. Ja, den är lite mer röd och lite glossigare va? Nu kör vi den här nude. Men alltså otroligt vad den var snygg. Jag skulle kunna tänka mig att ha bara läpppenna och sen ha ett gloss på det här. Den var mjuk och krämig och lätt att sätta på. Plus att den faktiskt täckte. Kim KV. Ett krämigt läppstift. Men det täcker fast den är så ljust.
Jättefint. Va? Vad är det som händer? Vad är det som händer, Sverige? Ska jag bli en nudig tjej här nu helt plötsligt? På ålderns höst. Jag tycker vi ska testa de andra läppstiften också. Very Victoria. Mm. Också krämigt. Upplever inte det alls det som lika täckande. Det var väl också en fin färg. Walk of no shame. Det måste ju vara då när du går på din walk of shame fast du känner no shame. Känns som en blandning mellan ett läppstift och ett gloss. Så blev den. Jag tyckte den också var fin faktiskt. Alltså jag tycker ju om röda läppstift och det här var ju nästan som att lite mer vardagsläppar. Om man tycker att ett blodrött läppstift känns lite för mycket. Jag tycker ju inte det. Alltså jag tycker det är jättefränt med röda läppar. Även på vardagar före klockan 12 på dagen. Jag tänker lägga på den här första Kim KV här. Avsluta med lite sån här spray. Jag skulle kanske behöva bronsa upp ansiktet lite grann. Ska jag göra det? Är inte min bas otroligt fin? Och det som är så fascinerande det är att den är liksom... Den är torr. Vad tycker ni? Ja, alltså som jag sa... Bara den här ögonpennan gjorde ju att jag känner att det var en liten ny möjlighet som öppnade sig för mig nu. Likaså läppennan var jag så lite överraskad över, måste jag säga. Kanske lite grann det där att jag hade inte förväntat mig så mycket av vare sig ögonpennan eller läppennan. Så var det nog. Och därför så blev det så otroligt positiv överraskning. Men däremot måste jag säga att foundationen, alltså den är helt underbar. Den här sprayen, fantastisk. Och ja, den här, otroligt skön. Ja, alltså jag tycker jättemycket om den här. Den var väldigt tjock, men den la sig väldigt, väldigt fint på huden. Den gick in väldigt, väldigt fint på huden. Magic Cream, ja, det var magiskt. Här kokade hon ihop på spisen hemma i sitt kök. Och sen hade hon med sig den ut i sitt makeup kit till sina kunder. Och de blev så förtjusta i den här så att då började hon tillverka den. Och på den vägen är det. Ja, den här gillade jag också. Det var ingenting som jag inte gillade. Det var ingenting som jag kände så här, tja, tja. Utan jag gillade verkligen de här produkterna. Och så som det känns nu så var det verkligen värt varenda krona att köpa de här produkterna. Berätta gärna vad ni har för relation till Charlotte Tilbury. Tycker ni att produkterna är värda pengarna eller har ni hittat andra produkter som funkar precis lika bra. Jag kommer återkomma när jag har testat de här produkterna mer. Som ni förstår så är det ju här bara en first impression. Man får en liten lätt bild bara av hur produkterna fungerar omedelbart. Men man kan inte säga någonting om hållbarhet och sådär. Så att jag kommer återvända när jag testar de här produkterna mer och berätta om hur de håller i längden. Men första intrycket är att jajamän, absolut jättebra produkter. Gillar dem verkligen. Okej. Tack för att ni tittade. Till nästa gång. Ha det så jättebra. Hej då!